Och bara ni kommer överens så vi får då mäta på oss. Ja. Men det är snyggare och ta det. Men det känns inte så, har vi inte gjort. För mig känns det riktigt kanske. Ja, alltså. Cool. Here's some powder. Hello. Ja, det blir så. Sånt som man har kunnat jävligt igen. Och sen en gång. Nej, Frida. Inte 8 gånger där. Men det är skitvis. Gör vi olika där spelar ingen roll. Okay. 6 gånger det. 6 gånger. Va? Vad då sa du? Det är i början. Ja visst, du gjorde en gång för tidigt nu. Du måste vänta 4 gånger. Det är min mic här. Alltså. Visst, så här. Lägg den på pianot istället. Okej. Okay. Jag lägger den bakom eftersom den börjar härifrån. Hinner ni det då? Ja då.